Sådana här små skor använder man om man ska vara ute och gåturfa. Men om man ska ut och vattenturfa, då behöver man lite andra grejer. Då har vi de här, kängor från Katt. Det är vad man behöver. Nu ska jag ut och ta den här nya zonen som har kommit. En av Kalmars två vattenzoner. Aldrig blivit tagen och det är för jävligt. Jag tycker det är för jävligt. Folk som inte har vattenmedaljen liksom har inte tagit den vattenzonen här i Kalmar. Jag tycker det är för jävligt. Det är galet! Fan! Ja, här går jag nu genom vass på väg ut till Kalmars svar på Mid Island. Oj, fan, det är ruggigt svårt här. Hur ska detta gå? Nämen, här gick det ju att gå. Oj, fan, satan. Här gick det inte att gå, helvete. Oj, det var inte så lugnt som det såg ut där. Hur gick det här? Ah, satan. Det går ju inte. Inte ens med kattkängor. Jag lämnar Sadfan på den. VO som det hette. Innan 1981 där när den lilla östgöten föddes. Ja, så här ser det alltså ut från en av Kalmar kommuns vattenzoner. Oj, vad var det där? Vi fokuserar lite, så tackar. Här ser det nästan ut som man kan gå över till fastlandet. Nej, men vad är det här? Är det vadarbyxor? Hemmagjorda vadarbyxor. Och ja. Jag vann Wumba. Du kommer få en ledig dag, fri från allt vad turf heter. Du kommer få sitta hemma och titta på när jag promenerar runt i Kalmar och tar zon efter zon. Fantastiskt. Fantastiskt. Fokus. Siri, fokus. Tackar. Här går jag. Det är helt galet. Helt galet. Och vatten turfar så här. Så. Ja. Det är lite hat att gå på det här sjögräset. Det är det. Vi får se. Ultimate gåturfing. Och nu läcker påsen in också. Satan. Här. Mission completed. Ja, det där var en jävla barnlek. Jag undrar hur många turfare det är här i Kalmar som har tagit en vattenzon någon gång. Jag har ju tagit det flera gånger. Men det var ju somras som sagt. Och nu är det november, så jag tänkte att det är väl dags att ta en gång till i alla fall. Men det är inte årets sista dopp. Absolut inte.